Hej hej allihopa och välkomna till det fjärde avsnittet av Tant Silla Stickar podcast. Det är jag som är Silla. Ni hittar mig på Instagram som Tant Silla och på Ravelry även där som Tant Silla. Jag har faktiskt lyckats ändra mitt namn där. Vilket var lättare än vad jag trodde att det skulle vara. Jag har letat ganska länge men inte hittat. Men så helt plötsligt bara snubblade jag över det. Så om ni undrar kan ni alltid fråga så får ni höra från mig. Jag skulle vilja önska alla en trevlig Lucia-vecka. Det är den 10 december idag så att det är Lucia om några dagar. Jag vet inte exakt vilken dag den här podcasten kommer läggas upp heller. Men glad Lucia. Jag hoppas att alla får en stämningsfylld dag och att ni får se ett Lucia-tåg. Jag kommer att vara på barnens förskola och se på lilla Iduns Lucia-framträdande. Det ska bli väldigt spännande. Våra barn går på olika avdelningar på förskolan och de har Lucia-firande exakt samma tid. Så att jag och Gottfrid måste dela upp oss. Förra året var jag på Junis och Gottfrid var på Iduns och nu byter vi. Så nu ska jag få se när Idun lussar. Det ska bli jättemysigt. Och jag är ju färdig med mina lussesockar så att jag kommer ju kunna ha på mig dem. Vilket jag verkligen ser fram emot. Men jag tänkte börja med att prata om våran knit-along, Majas mamelucker. Den tar ju slut nu i veckan, den 14:e tar själva kalan slut. Men vi tycker ju, jag och Moa och Sara, vi tycker att den där gruppen är, det är ju en succé verkligen. Och det är så himla roligt att så många vill vara där. Och det är så många som, jag menar jag godkänner fortfarande folk som vill vara med i gruppen. Och alla är ju såklart fortfarande välkomna. Även om när liksom knit-alongen tar slut är man ju såklart välkommen. Så vi har ju bestämt då att vi ska fortsätta ha gruppen öppen. Så att alla som vill sticka mamelucker kan hitta all information och all hjälp och allt möjligt. Som vi liksom har pratat om där inne. I all evighet. Eller till Facebook brinner upp och försvinner. Jag vet inte. Men vi kommer inte plocka bort eller stänga gruppen i alla fall. Så ni får jättegärna vara med. Men den 14:e, jag är lite osäker fortfarande på liksom alla regler och sånt där runt tävlingarna. Men det är liksom fram till dess som, efter det kommer vi ha utlottningar och sådana där saker i alla fall. Efter den 14:e. Så, men det finns ju fortfarande tid att vara med. Och vissa tävlingar behöver man ju inte ens vara färdig. Jag ska prata om det förresten. Vi har ju en massa härliga giveaways. Och det har tillkommit några nya sedan förra gången jag spelade in. Så jag tänkte berätta om dem. Järbo Garn delar med sig av, kanske ett bättre ord att säga, 200 gram gästrike 2-trådigt till en lycklig person. Och sen har vi 3 stycken designers som delar med sig av 3 mönster var, av jättefina mönster. Det är Linda Fridholm, handgjord lyx på Instagram, som delar med sig av sitt jättefina vantmönster Stjärnklart. Anna Fahlgren som har Annas Artificia podcast och även heter Annas Artificia på Instagram, delar med sig av Midvintertoffen. Och så har vi då ett nytt pris, och det är då cirkuskoftan som jag har visat upp här ett par gånger. Av Jojo Sandén, Jojo Kan, Schalv. Ja, av någon anledning så stakar jag mig alltid när jag ska säga hennes namn eller hennes Instagram-namn. Jag vet inte varför, hon heter ingenting konstigt. Det är, ja, jag vet inte varför fel på mig. Men, så man kan vinna det mönstret, och det är jätteroligt. Sen så garner.se är också ett nytt pris. De lottar ut 5 nystan av Rauma fin ull, vilket är ett av mina favoritgarner. Jag har, jag vet inte om ni ser det, men här har jag min lilla samling med Rauma. Älskar det här garnet. Det är helt fantastiskt. Plus stickmarkörer. Och sen så har vi ett pris till och det är alla våra älskade Pia Kammerborn. Kammerbornia på Instagram, Kammerbornia podcast här på YouTube. Hon lottar ut, eller delar med, jag vet inte vad jag ska säga.
mönster och garnkit till hennes jättefina vantar Roses Are Red. Helt fantastiskt. Alltså, det är så otroligt roligt att så många duktiga, fantastiska, drivna människor vill vara med och dela med sig av sitt till våra, liksom, eller alla som deltar i Knittalongen. Det är ju otroligt roligt. Alltså, nu är vi ju uppe i över 800 medlemmar. Jag tror att vi är 825 sist jag tittade. Men så har jag godkänt några nya och ja, det är jätteroligt. Det är så fantastiskt kul. Så ja, det är inte för sent att gå med. Varsågod att hoppa in i våran grupp. Och ja, det är jätteroligt. Jag önskar ju, jag sa det till Moa och Sara så här att jag tror jag hoppar av nu. Ni får köta det här utan mig. Jag tänker inte vara admin längre. Jag vill också vinna de här priserna. Men ja. Jag får ju istället den otroliga glädjen och äran att få liksom hålla ihop. Eller liksom vara en av dem som håller ihop den här Knittalongen. Och jag är så himla stolt. Jag tycker det är jätteroligt det här. Att det har blivit en sån succé. Att så många vill vara med. Och att det så många är redan färdiga med sina mamelucker. Och det är helt fantastiskt. Det är otroligt kul. Och jag har tänkt att visa upp några av de här underbara mameluckorna i slutet av avsnittet. Så får ni se allt fint som folk stickar in i gruppen. Så det var nog allt med det, tror jag. Så att, oj, jag har glömt berätta vad jag har på mig idag. Men det är väl ingen som inte vet vad det här är, eller? Eller? Ja, riddare. Vedis. Åh nej, jag tar bara hennes efternamn. Jag får skriva det här. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Hon har designat alla de fantastiska. Alltså. Ja. Det är sådär man ser en islandströja och man bara, gud vad fin. Och då är det hon, Vedis, som har designat den. Den är stickad i lätt loopy och lite Alafoss loopy. Den rosa Alafoss. Och jag är en tjuv. Jag är en idétjuv. Så sitt inte där hemma nu och tänk, åh, vilken förrättare, gud vad hon är duktig på att sätta ihop färger och åh, den är perfekt. För jag är bara en tjuv, ingenting annat. Så här är det. Följer två fantastiska damer på Instagram. Den ena heter Jeanette Jannefranskogen på Instagram. Och Veronica Nordnitz som har Stickerian podcast tillsammans med en annan Sara. Och Jeanette la ut, alltså Janne från skogen, la ut en bild. För hon har stickat så mycket fina islandströjor. Alltså om ni gillar islandströjor eller liksom, alltså gå in på hennes Instagram. För hon har så mycket fint. Alltså hon har ju stickat typ allt. Och när jag tänker så här, jag är sugen på att sticka islandströjor. Då går jag in på hennes Ravelry eller på hennes Instagram och kollar vad hon har gjort. För att hon har gjort allt. Och allt är så himla fint. Och hon tar så himla mycket fina bilder. Hon och hennes kar, de är liksom ute i skogen jättemycket. Och sådär. Och det alltså, de tar så mycket. Eller vad vet jag vad de gör. Om de kanske har dunger bakom huset. Eller om de har alla kort. Jag har ingen aning. Men det är mycket så här fina skogsbilder och sånt i alla fall. Så att det är jätte. Det är jätte. Ja, jag gillar verkligen hennes Instagram. Och ja, nu ska jag komma till saken. Hon hade stickat en. Typ en poncho, tror jag. Och med en luva. Så att det är liksom bara själva oket. Och så en luva som hon liksom hittar på själv på något sätt. Ni hör ju. Fantastiska människan. Och hon hade använt de här färgerna. Men nu ser man inte så himla bra för det är så varmt ljus här. Men jag har använt vitt. Men jag tror hennes är typ så här havre. Typ oatmeal färgen. Alltså så här ljus beige typ. Vilket man typ inte ser på bilderna. Men i alla fall. Och då blev jag så här, wow, gud vad fin, den där vill jag sticka. Och så beundrade jag den hur länge som helst. Och sen, jag vet inte riktigt hur Veronica kom in i bilden. Men på något sätt så snubblade jag över hennes riddare också. För hon har stickat en sån här också. Men hon stickade liksom hela tröjan, inte bara en poncho. Och hon också använt de här färgerna. Och jag undrar om inte jag typ knyckte hennes färger rakt av från hennes Ravelry-sida. Jag kommer inte ihåg exakt hur det gick till. Men så var det i alla fall. Och det är ju, alltså, det här är mina favoritfärger. Jag älskar gult och rosa tillsammans. Jag tycker, den ser lite röd ut kanske. Jag vet inte, men den är rosa. Den ser is.
Och det fanns ingen perfekt färg i Let Loopy. Och jag undrar om inte faktiskt det var så att Veronica använde alla sås Loopy. Och att det var därför jag vågade göra det. Och jag typ skrev i någon Islands grupp på Facebook och de var så här, nej, det kommer inte gå, det blir alldeles för tjockt, det kommer bli bubbligt, det kommer inte funka alls. Men alltså, ni ser ju att det funkar. Jag ska ställa mig upp. Ni ser väl inte, alltså ser ni ens att det är en annan tjocklek på det rosa? Jag tror inte det. Jag tror inte man kan använda alla foss som, och tänka att det ska vara en bakgrundsfärg och att man ska få fram liksom någon slags kontrastfärg och synas, utan då får man ju ha den som en kontrast i alla fall. Men det funkade för mig i alla fall. Och jag är jättenöjd med den här. Jag bodde typ i den förra året. Jag har ju en till islandströja, en Akmaeli. Men den är lite mörkare, den är lite svart och sådär. Men, och jag gillar ju när det är färgglatt och ljust. Så, ja, den här gillar jag verkligen jättemycket. Så himla nöjd med den. Jag ska skriva upp alla färger och sånt där. Eller om ni bara går in på min Ravelry-sida. Jag brukar ju länka till mina Ravelry-projekt i show notes. Och där finns ju alla färg, eller det ska jag göra det, alla färgnummer och sånt där. Om man vill göra exakt likadant, om man vill vara med i min och Jeanette och Veronicas lilla klubb. Man är varmt välkommen. Men då så. Då tänkte jag berätta vad jag har stickat med sen. Jag har stickat färdigt sen sist. Och det har blivit ganska mycket. För. Där ska jag hämta en grej som jag glömde. Jag gjorde en lista på mina grejer. För jag har varit lite stressad över vissa saker. Jag har haft vissa. Jag vill inte kalla dem ufon för att jag har ändå stickat lite då och då på dem typ. Men jag har ändå varit stressad över de här grejerna att jag har liksom, det hänger så här typ 12 projektpåsar på min dörr. Och alltså även fast jag är så här för polygamstickning, att man ska ha många projekt igång samtidigt och allting sånt där. Så känner jag ändå att för mig så blir det lite så här att det kan gå överstyr ibland. Och, så att jag gjorde den här lilla listan. Där. Så har jag skrivit alla namn och hur långt jag har kommit och sen då när jag är klar. Och vissa av de här sakerna på listan har jag inte tänkt bli klar med innan. Alltså det här projektet, alltså jag hade tänkt att jag skulle bli klar med de här sakerna innan 2019. Förutom typ Zweig. Känns okej. För det är ändå en tröja och det är ett ganska nystartat projekt, så att det är okej att den inte. Och sen även mameluckorna känner jag väl är okej. Och då är liksom det enda som jag har kvar här. Ni ser här, det enda som inte är ifyllt är den här kjolen och mameluckor, vad står det här? Ja, och Gudrunvantarna. Och Gudrunvantarna har jag beställt garn till så att de ska jag sticka klart så fort det kommer fram. Och Junis kjol är jag nästan klar med, ni ska få se här. Jag har stickat, alltså själva kropp, alltså själva kjolen, nu ser den jättestor ut för att den har inget elastiskt band. Och den är fortfarande lite blöt från blockdelen. Så här ser den ut. Det är Noras neddel av Petit Knit. Stickad i Baby Merino från Drops. Restgarner. Och jag hade stickat, alltså den här kjol, alltså den har ju varit där. Lilla skarven för färgbytet. Ja, alltså den här har ju varit färdig typ hur länge som helst egentligen. Bara det att jag inte har liksom sytt ner den här liksom kanal, alltså för midjan. Men nu gjorde jag det. Jag gjorde det typ igår och sen igår så blev jag även färdig med de här hängslena. Två hängslen som ska liksom sitta, oj, här var en tråd. Som ska sitta fast på kjolen då, så ska man liksom ha så knappar. Så att de är, eller färdig. Det känns typ som att jag är färdig eftersom att de här, det här har varit, alltså jag såg på min Ravelry-sida att jag började med den här kjolen typ den, vad var det, typ den 26 juni eller någonting sånt där. Så att, och för mig är det väldigt länge. Så att den har verkligen varit jättejobbig. Så att nu är det bara finishen kvar liksom. Så att jag räknar den lite grann som ett färdigt projekt faktiskt. Men då grejerna som jag blivit färdig med på riktigt, om man säger så.
Då är det ju de här. Stjärnklart. Och nu blir jag osäker. Jag kanske var klar med dem förra veckan. Vad är det? Nej, det var jag inte. Får du titta i mina gamla. Så bra koll har jag. Alltså det är ju 2 veckor sedan. Det händer så himla mycket på 2 veckor. Men här är i alla fall stjärnklart. De är färdiga nu. Och min man är väldigt lycklig. Även fast jag tycker att de är lite små på honom kanske. Men han är nöjd och då är jag nöjd. Superfina. Och vi har ju haft en giveaway. Och den är slut nu. Idag är sista dagen som man får vara med. Så att jag måste göra så här. Att imorgon ska jag och Linda dra vinnarna. Och sen så kommer jag spela in ett litet extra klipp. Som jag sätter in någonstans i den här podcasten. Vi får se när det blir. Om det kanske blir typ i slutet. Eller om det blir nu. Vi får se. Jag vet inte. Men ja, han är jättenöjd och jag är jättenöjd. De är så otroligt roliga. Alltså, grejen med de här vantarna är ju också att hörs här är jättespännande. Det är jättekul med den här. Och sen så tänker man så här, nu är det bara liksom sticka handen. Du vet. Men det blir liksom aldrig tråkigt eftersom att de här små trevliga prickarna är här. Så det blir liksom aldrig att man behöver aldrig sucka. Man behöver aldrig, utan det är bara så här, men bara en prick till. Bara ett prickvar till liksom. Och sen helt plötsligt bara, men vad ska jag börja minska nu? Är det redan slut? Så den går jättefort. Sen är jag klar också med Junis äldsta sockor. Och de här har ju också en sån där grej som har varit ganska länge som har legat liksom. För att så jag visade ju upp att de var klara, men jag har massa garn kvar. Jag kanske skulle förlänga dem lite grann. Så det har jag gjort. Det syns inte vilken som är förlängd och vilken som inte är. Det är så fantastiskt med den här typen av garn liksom. Och hon är jättenöjd. Och jag har gjort, alltså det ser ju inte så himla trevligt. Alltså det ser ju jättefult ut med den lilla trumpeten liksom. Men hon är ju nöjd. För då sitter den ju skönt på hennes ben liksom. Den här är inte riktigt lika stretchig. För då var garnet på slut. Alltså den tåten som jag hade. Jag har fortfarande kvar en bit garn. Men hon är nöjd i alla fall. Så då är jag, samma sak där. Då är jag också nöjd. Och det här är Regia Baby Smile. Sätter det så. Försöker titta i min lapp här. Ja, Regia Baby Smiles heter garnet. Jag stickar de två upp. Jag följer ett Superstock Calculator heter det. Det är en blogg. Jag undrar om man måste köpa någonting på Ravelry också. Eller om det är gratis nu för tiden. Om man söker på Superstock Calculator på Ravelry så kommer det upp. Eller om man går in på min Ravelry-projektsida och klickar sig därifrån. Då får man liksom ett recept. Man anger liksom ja, men vad är omkretsen på foten. Vilken storlek är på foten. Alltså, storlek, hon har typ storlek 26 eller 27 eller någonting sånt där. Men jag tror att det kanske står så här typ 3-5 år eller någonting sånt. Och så anger man vad man har för stickfasthet. Och vet man inte det så bara kollar jag vad man ska få för stickfasthet med de rekommenderade stickorna på liksom banderollen. Nu vet jag vad det heter. På garnet. Och det brukar funka jättebra. Det brukar bli superduperbra. Och det kan man använda också till vuxna. Och då får man så här, bara, lägg upp så här många och öka tills du har det här. Och sen stickar du tills den är så här lång och då gör du hälen. Och det är jättebra för oss som inte orkar tänka själv. Sen är jag även klar med ett annat så här långtidsprojekt. Eller långtidsprojekt, men ja. Som jag har hållit på med ett tag och det är de här. Jättefina barnehagevotter. Som... Mönstret finns på en blogg som jag inte minns vad den heter, men jag länkar där nere. Och jag har stickat de här i ett garn från Novita. Novita Raita. Och jag vet inte exakt. Det var någon som frågade mig och ville veta exakt vilket garn det är. Och jag försökte leta och det verkar som att det inte finns längre, att det liksom har slutat göras. Men de har andra regnbågsgarner också. För att jag köpte ett som jag tror hette Kvinnobanken. Och jag tror att de typ skänker pengar till utsatta kvinnor eller någonting sånt där. För det garnet. Men den har inte riktigt samma färger.
Den har inte den här lila och sådär, utan de var mer, jag vet inte vad jag ska kalla det, lite starkare färger. Starkare än det här. Fattar ni hur starkt? Jag menar, jag tror att det var lite mer så här, alltså typ att den här är ljusgrön, men att det kanske är så här mörkgrön. Alltså ja, jag kommer inte ihåg. Det ligger i min stash. Men i alla fall, det är som jag försöker säga, att det finns ju fler regnbågsfärgade garner, som tur är. Ja. Sen är jag klar med, som jag sa, mina lustelele socker. Designade av Emily Björnqvist. Inte Björk. Björnqvist. Emily Linitz på Instagram. Även färgaren bakom Emily Linitz. Heter hennes färgning? Färger. Emily. Nej, jag hade ingen skein av henne där. Ja, i alla fall. Det är hon som har färgat garnet också. Jag köpte ett set. Så himla nöjd. Men jag måste erkänna att jag var ganska less på att sticka lustbullar efter ett tag. Det måste jag faktiskt erkänna. Satt nästan och bara, nu är det en lustbullerad kvar. Nu jäklar ska jag bli färdig med dem här. Liksom. Men det gick också ganska snabbt. Speciellt den andra sockan bara flög fram. Jag vet inte vad skillnaden var. Och alltså när jag, sen när jag liksom tvättade upp. Han tvättade dem med lite ulltvättmedel. Och satte dem på blockarna. Det blev så himla mjukt. Det är ju merino. Merino ull, det här. Så himla fina. Och jag längtar efter att få ha dem på Lucia. Det ska bli jättekul. Jag ser om jag kanske kan hänga dem här. Kanske de syns. Ja, titta vad fint. Så har vi. Är jag färdig med någonting mer? Jag ska titta på min lilla lista här. Nej, tyvärr. Det var bara fyra färdiga grejer. Ska jag sluta flamsa. Nu ska jag visa vad jag håller på att sticka istället. Såklart håller jag på att sticka på mameluckor. Och här är min jättelånga ribb. Jag vet inte exakt hur lång den blev. Det blev inte riktigt 30 cm. Jag tror att jag var så här, jag stickar till 25, så får vi se hur mycket jag orkar. Så det kanske är så här 27 eller någonting. Jag viker ner så är det lite mer hanterbar. Som ni ser så har jag stickat typ ett varv med det här mörkare. Jag funderade ju på om jag kanske skulle sticka typ i gult eller rosa eller någonting sånt här. Men så kände jag, men nej, jag ville sticka i det här garnet som jag fick. Som var Gottfrids mormors garn. Så att, då gör jag det. Jag hade bestämt mig för det. Och jag har kört fast lite grann. Ja, alltså dels så kom min lilla lista här i vägen. Att jag kände att jag ville göra, alltså att jag ville sticka bort så många av de sakerna som jag hade på listan som möjligt. Så då fick de här vänta lite grann. Och sen så är det så här, jag tror att jag ska typ börja öka nu och sånt där. Och jag är lite, observerat jag tror, för att jag är inte riktigt säker. Och jag är lite osäker på hur jag ska göra, för att jag har ju liksom, jag har inte 160 maskor. Jag tror att det ska vara 160, utan jag har typ 220 eller någonting. Så att jag är inte säker på vad jag ska göra. Så att jag måste sätta mig ner någon dag och titta på det ordentligt. Och liksom, ja, tänka igenom det. Men jag har liksom inte riktigt haft lust att göra det. Så att jag har låtit det vänta, helt enkelt. Sen har jag min svajg. Ligger här, min underbara svajg. Och det underbara med den är ju framför allt garnet som jag har i oket, som är från Fru Valborg. Hennes Merino Classic Euphoria heter färgen. Och det som hände med den var att, alltså det syns ju inte direkt att jag kommer någon längre än sist, tror jag. Men jag upptäckte att jag hade gjort fel. Först upptäckte jag ett fel och jag bara, suck. Vi var i Skellefteå hos Iris, våran äldsta dotter, i helgen. Och då hade jag med mig den här och satt och stickade liksom, för mellan de här små kryssen, jag vet inte hur väl det ser, jo där man ser, så är det liksom ett par liksom släta varv bara. Så att jag hade gjort typ ett kryssvarv och sen så satt jag och bara stickade slätstickning på, liksom i bilen på väg hem till dem. Och sen så på kvällen, så skulle någon gång när vi var där, så skulle jag fortsätta sticka på dem.
Och så upptäckte jag så här, men åh nej, jag hade ju inte gjort det andra flätvarvet liksom. För först är det ett varv med de här flätkjosan. Och sen är det ett varv slätstickning. Och sen så ska det vara ett varv till med flätorna liksom. Så att det blir som de här kryssen. Och då hade jag bara gjort den övre delen. Så jag bara, åh men suck. Och så, ja men jag och Sofie, Iris mamma, vi kom fram till att vi, eller vi, att men det är inte så noga, tyckte vi. Tyckte jag, tyckte hon. Tyckte vi tillsammans. Så jag fortsätter att sticka på och sen så inser jag så här ändå att jag har gjort fel. Att jag har liksom stickat själva flätorna fel, eller man ska säga, så att det blev helt fel. Så att jag rev upp alltihopa och gjort dem. Och det är som tjejerna i stickkontakt säger. Man ångrar aldrig en upprepning, och det gör man ju inte. Och nu tappar jag maskor här, satan. Så himla halt, alltså merino. Kroppen stickar jag i Adlibris Baby Merino. Merino är halt. Jag vet inte riktigt. Det får duga tills vidare. Men det känns jättekul att ha kommit igång med den igen i alla fall. Det blir nog klar någon gång. Kanske inte före nyår, men någon gång. Vad har jag mer? Alla de här sakerna känner ni ju igen. Men jag har också faktiskt dragit igång några nya projekt. Även fast jag... Eller jag har inte sagt att jag inte ska göra det. Jag menar, jag ska ju fortfarande bli klar med de här sakerna. Egentligen är det ju bara Gudrunvantarna, och de har jag inte stickat någonting på, så det är ingen idé att jag visar upp dem. Men jag har ju inte, alltså jag har ju inte sagt heller att jag inte ska påbörja någonting nytt. Absolut inte. Så jag ska visa er. Den första grejen som jag har påbörjat. Jag var ju med i Fibershare i år. Vilket var så himla roligt. Dels var det så himla kul att liksom få en person, tilldelade en person som man ska liksom göra lite så här detektivarbete. Och liksom, vad tycker den här människan om? Och komma på vad man ska skicka för någonting. Jag blev tilldelad en tjej som heter Anna av Femling, tror jag hon heter på Instagram. Hon har även ett tillkonto med en kompis. Jag tror att de heter typ Tant Anna, Tant Sofie eller någonting sånt där liknande. Jag minns inte exakt. Jag lägger upp det här för ni kan kika. De sticker jättemycket fint. Och sen så är det också roligt såklart att få ett paket. Som någon annan har liksom gjort ett detektivarbete på mig. Och funderar på vad jag gillar och skickar. Och då personen som skickar till mig heter Oda. Hon är norska och bor i Norge. Hej Norge, förresten. Det är så himla kul, för jag har sett att jag har fått jättemycket nya följare från Norge. Delvis gissar jag för att de jättefina tjejerna i stickterapi, Ingvild och Kristin, säger vi på svenska. Kristin. Ingvild Musik och Ein Kopp Te Tack på Instagram nämnde mig, och jag blev så himla glad. Det var så himla fint, det var så himla gulligt. Och det har ju droppat in ganska många personer från vårt fantastiska grannland sedan dess, och det är jätteroligt. Tillbaka till Oda. Hon heter Lett Pa Traden på Instagram. Även hon har jättemycket, hon stickar så himla mycket fint också. Och... vi verkar ha väldigt lika smak också, så här, för hon skrev till mig så här, att det kommer inte bli något problem att välja ett grej till dig. Och det hade hon så rätt i. Och jag fick 2 stycken härvor, och så fick jag en massa smått och gott också. Jag var så himla glad. Alltså det kändes som att det var julafton typ, så att jag tror att jag kommer vara med. Jag vet inte hur ofta de har Fibershare. Om det är till våren typ igen kommer jag kanske inte vara med då, men om ett år igen vill jag nog vara med. Så kul. De här fick jag gärna. Den här har jag ju härvat upp, som ni ser, som att jag ska sticka av dem. 2 stycken härvor från Varbit. Jag hoppas att ni skrattar och att ni är glada och ja, att det är roligt att höra det jag klantar. Alla förstår vad jag menar ändå. Det här, fantastiska. Och den här etiketten ser ut så här. Så, jag hade inte hört talas om Varbit innan. Så det var jättekul. Jättespännande. Och, alltså det doftar så fantastiskt gott det här garnet. Det var typ det första. Jag bara satt och luktade på dem. Ja.
Det är 85% lammull från norsk Kvitsau och 15% pälsull. Så de är jättemjuka och jättehärliga. Och jag har funderat och jag har funderat och jag har funderat. För att de här känns så himla speciella. Dels att liksom att hon har liksom tänkt vad jag skulle gilla och valt ut liksom till mig speciellt. Så känns det ju såklart jättespännande. Alltså verkligen. Och sen, det är inte direkt någonting som säljs på min liksom lokala garnaffär. Älskar min lokala garnaffär, men de har inte det här. Och då blir det så här, åh, vad ska jag göra av det här? Det måste vara någonting speciellt liksom. Så jag har funderat och jag har tänkt och jag liksom, fram tills nu så har jag inte vetat. Men så fick jag en gåva av Kristin. Jag måste träna på min norska. Jag ber om ursäkt. Från En kopp te tack. Så fick jag ett mönster. Vilket jag blev jätteglad för. På Lilletind. Av Emily. Arctic Knitting heter hon i alla fall. Både på YouTube. Hon har en jättetrevlig YouTube-kanal. Och på Instagram. Och hon färgar också garn. Kommer inte ihåg hennes efternamn. Jag ber om ursäkt, Emily. Så här långt har jag kommit. Och den är så fin. Och jag tycker att det här garnet gör sig så himla fint som liksom bakgrund typ. För egentligen så är det liksom i originalmönstret så är det omvända att på det svarta här är det vitt. Och sen är själva träden och det är liksom är vita. Så att det är som snöiga liksom. Och jag gjorde tvärtom. Och den är jätterolig. Och nu är jag klar med liksom själva grandelen. Och så ska det bli något så här flingor tror jag. Och sen är det något fint mönster där man liksom, när man stickar ihop den. Se om jag kan prova den. Eller om jag kommer se ut som en tok. Garnerna bara hänger här. Oj. Någonting sånt. Superfin. Jättefin. Jo, och sen igår kväll så bara blev jag galen på något sätt. Oj, vad jag blev tokig i håret nu. Som att det var något nytt. Började sticka ett par strumpor. Novita igen. Nu, om det är någon finskspråkig person som tittar. Nu ska ni få skratta. Min faster tittar säkert. Hej Britta! Ska du få höra när jag inte pratar finska? Jag försöker. Jag vet att jul heter jaolo. Jao. För att man säger hyvejaola. Ja, hyvejaolo är god jul. Så jag förstår att det här betyder någonting med jul. Hallå? Jouluaatto. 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 Jag vet inte vad det betyder. Men det är randigt garn i alla fall i de här härliga julfärgerna. Det är jättekul att sticka ränder. Men jag hann inte så himla långt igår. För att det var dags att gå och lägga sig. Men det kommer nog bli bra. Och jag använder mig av Super Sock Calculator till den här också. För att liksom räkna ut. För jag hade ingen aning. Liksom. Det här är ju ganska tjockt garn. Vad skulle jag säga att det är? Var har vi? Det är 100 gram i alla fall. En jättestor. Ah, ja. 200 meter. Så det är väl någon typ TK? Vågar jag säga det? Jag vet inte. Men det blir i alla fall lite tjockare än när man stickar i fingering. Så att jag har bara typ 40 på tråden här. 40 maskor. Hade jag någonting mer att prata om med det? Nej. Det är allt som jag stickar på just nu. Och det som jag vill sticka på
julvanten. Jag hade ställt klockan i morse. Så att jag skulle hinna upp och göra mig i ordning och allting. Så att klockan 7 när de släpper mönstret så skulle jag vara färdig och liksom börja. Så att jag skulle hinna sticka en liten stund innan vi liksom måste åka iväg. Men jag sov lite längre än vad jag hade tänkt, så jag hann inte. Och sen skulle jag ju liksom spela in podcasten, så då hann jag inte då heller. Så jag har inte hunnit börja. Och nu känner jag att jag inte riktigt vet vilka färger jag ska ta. För att jag hade tänkt. Jag har ju en hel del rester eftersom att jag har stickat 2 olika islandströjor. Och jag hade tänkt från början att jag skulle sticka den här i grönt. Där, vitt. Och någon av de här gråa. Jag vet inte. Jag tyckte de här två var lite för lik varann. Men samtidigt är de här lite för lik varann. Eller ska jag ta de här färgerna bara, ingen vit? Jag vet inte. Sen när jag var och grävde runt lite i min Let Loopies där så hittade jag den här. Och den här är ju röd. Så då blev jag osäker på ett nytt sätt. För de här är också himla fina ihop. Och så ser jag hur mycket möbler om här. De här är också himla fina ihop. Tycker jag. Så att jag vet inte, jag har inte riktigt bestämt mig. Så det kanske var lika bra. Det kanske var meningen att jag inte skulle hinna i morse. Jag tror att det blir ikväll istället som jag kan göra det där. Först ska jag sy ihop Junis kjol. Så att den är färdig. Och hitta några knappar så att den är klar. Och ett band såklart, ett elastiskt band. Och trä in i midjan, i liksom den här kanalen i midjan. Så att den blir färdig. Och så. Men sen ska det nog bli ett par julvantar för mig också. Det är så himla peppad. Det är så himla kul. Det är så himla roligt tycker jag. Alltså, det är såklart lite läskigt det där att man inte vet liksom, vad det kommer bli. Men det är också himla mysigt tycker jag. Och Maja, jag kanske ska berätta lite grann också. Det här, det är alltså Maja Karlsson och Jarbo Garn som ja, men de senaste, det är nog 3:e året som jag är med i alla fall. Har liksom en mysterie knitalong på Facebook, i Facebookgruppen, och jag tror, alltså blogginläggen är ju på deras blogg såklart, så att man behöver kanske inte vara med i Facebookgruppen, men det är där som gemenskapen är i alla fall. Och tidigare har det varit sockar och alltså jag hoppas att jag inte sitter här och ljuger, jag tror att det har varit 2 stycken olika. Jo, det har det bestämt varit. För första året som jag var med så var det några sockar som, det var som en stasselbustjärna på foten. Och sen var det flätor. Och då hann jag liksom inte riktigt med, så att jag gjorde bara så här små footies av dem. Och sen, de blev inte så juliga för jag stickade dem i rosa och grått. Så jag blev inte jättenöjd med dem. Och sen förra året så var de här härliga som det stod god jul under foten. Det var ju roligt. Blev inte jättenöjd med dem heller för att jag hade dåligt garn. Alltså jag fick inte tag på, alltså jag trodde att jag skulle kunna använda ett annat garn. Och sen så visade sig att det var för tunt. Så då typ hets åkte vi någonstans och köpte garn. Och då blev det någon alpaka. Den röda blev någon alpakagarn. Och det var, alltså det blev inte bra. Så jag är inte så nöjd med dem heller. Men det är sådana där som jag typ skulle vilja typ sticka om nu. Bara för att nu är jag bättre på att sticka. Jag är bättre på det här med material och vilka garner man ska använda och sådana saker. Så nu tror jag att jag skulle kunna göra mycket bättre. Men vi får se vilka färger det blir. För jag hade som sagt tänkt mig något grönt. Men nu när jag hittade den där röda då blev jag så kanske. Eller om jag tar lite grönt och lite rätt. Vi får se. Ja, det var nog det. Sen hade jag tänkt att jag skulle visa upp alla babystickningar som jag har gjort till min syster. För att det var så här att jag hade spelat in jättemånga av gånger hade jag spelat in ett extra avsnitt där jag visade upp alla grejer som jag stickade till syrrans lilla bebis som kommer verkligen när som helst. Hon är så less. Att vara gravid nu.
Först så provade jag att spela in med våran systemkamera för att jag hade tänkt så att det skulle bli bättre kvalitet på alla sätt och sådär. Och den bara stängde av sig av någon anledning. Jag vet inte, det var någon konstig inställning kanske. Och så orkade jag inte hålla på och liksom grejer med det. Och så blev det mörkt. Alltså jag spelade in, jag satt här och spelade in liksom två gånger i rad med den där systemkameran. Och sen så fick jag liksom inse att men det här kommer inte bli. Så att då gav jag upp och sen så tog jag och spelade in igen dagen efter på min mobil som jag gör nu. Och det blev, jag kände mig jättenöjd med det avsnittet. Och sen när jag skulle föra över det till datorn, eller jag gjorde det, men filen var liksom korrupt. Och jag provade på alla möjliga sätt. Och alltså jag har ju jobbat på IT-supporten på universitetet, alltså universitetsbiblioteket. Och jag lyckades inte få det att fungera. Alltså jag provade att ladda ner lite olika program som jag försökte liksom laga filen med. Och sen så blandade jag även in min kära man som har jobbat som teknisk service på NetOnNet och är så här allmänt duktig på teknik liksom. Och han kunde inte heller laga filen, så då bara kände jag så här: nej, då var det inte meningen. Då får det väl vara. Och det var jättetråkigt för att jag kände mig så himla nöjd. Och nu har jag ju skickat iväg allting, för jag hann liksom skicka iväg allting innan jag upptäckte att filen var trasig. Ja, men jag har filmat lite grann på några av sakerna. Så att jag tänkte så här att jag visar upp det som jag har filmat. Och så får jag klistra in lite foton och sånt där. Så att ni får se ändå. Ska jag berätta vad det är för någonting. Och jag har då stickat Tiriltunge Newborn Onesie. Av Siv Jane Axdal. Och den stickade jag i Sannes alpaka silke. Och både garnet och knapparna köpte jag på min Lys Perssons garn här i Umeå. Och sen så stickade jag också en liten björn, Brambles Bear, av Amanda Keys. Och det stickade jag i restgarn och droppsfabel. Och den björnen var jag inte så himla nöjd med. Alltså den är ju jättesöt och jag är ju jättenöjd med hur den liksom blev till slut, om man säger så. Men den... mönstret var inte bra. Jag tror det kostade typ 70 spänn. För 70 spänn vill jag inte behöva räkna ut allting själv. Och jag vill att det ska finnas ordentliga förklaringar för saker. För det kanske bara stod så här, minska. Och då kanske jag vill så här, men det finns ju olika sätt att minska på. Vilket hade du tänkt? Liksom, vilket blir bäst? Så jag lyckades lista ut det. Och jag tror, jag har stickat ganska mycket amigurumis tidigare. Och det är ju väldigt lik konstruktion liksom. Så att jag kunde liksom lista ut hur jag skulle göra, men som det bara står så här, minska, utan att det ska stå, alltså man kanske vill att det ska stå sticka 5 och minska och göra det varvet runt. Men nu gjorde det inte det, utan det stod bara typ minska nu vartannat varv tills den är slut. Alltså det var jättedåligt mönster tyvärr. Så att jag känner så här, vill man sticka en liten björn så hitta ett annat mönster. Det finns jättemycket fint på Ravelry. Så stickade jag ett par vantar och där hade jag inget speciellt mönster. Men på min, om man vill sticka ett par likadana så finns det lite så här. Jag har skrivit upp som minnesanteckningar typ på min Ravelry-projektsida. Eftersom att jag skulle sticka en till sen. Och det stickade också i alpaka silke. Sen så stickade jag en Aviatrix hat av Justin Turner. I Drops Merino Extra Fine. Och det mönstret blev jag tipsad. Det var någon av tjejerna i stickkontakt. Jag vill säga Lina, men jag kan ha fel. Som hade det som typ spexigt tips någon gång. Så då hade jag liksom lagt till det på favoriter på Ravelry. För jag tyckte det var så himla fin. Och den är så himla fin. Alltså den är så... Det var så himla lätt att sticka också. Så rolig konstruktion liksom. Man stickade liksom bakifrån och fram och sen så liksom plockar man typ upp i öronen och stickar ihop. Ja, jag vet inte. Det var jättekul. Det gick jättesnabbt. Och så har jag stickat en små dotterdress av Pickles. I också den i Drops Merino Extra Fine. Och där gjorde jag så här lite extra grejer på ärmarna och på fötterna så att man skulle kunna vika över. Och då började, för man liksom börjar liksom med benen ner. Ja. Så då började jag liksom bara med att sticka en liten lapp. Och lät den liksom hänga där. Sen har jag sytt fast den så man bara kan vika över. Så nu har de fått lite kärlek i alla fall. Och sen så såklart så skickade jag ju också med cirkuskoftan. Och jag stickade ett par små sockar. Och jag skickade också med en
En mössa som jag stickade till juni. Som jag tänkte att lilla kusinen skulle få nu. Och jag skickade med en massa godis. Så svensk godis som hon bara såklart vill ha nu när hon är gravid. Och lite presenter till henne också. Så, där. Så att det var roligt att få skämma bort henne lite grann även fast hon bor så långt bort. Ja, men det var väl det. Nu tycker jag att det är en bra tid att berätta vem som vann de här, vilka tre personer som vann våran giveaway för ett mönster från Handgjord Lyx. Och de kommer nu. Hej, hej allihopa! Idag är det den 11 december och jag ska berätta vilka som har vunnit våran giveaway. Tre stycken personer ska få vinna ett valfritt mönster från Linda Fridholm, Handgjord Lyx på Instagram. Jag gjorde på det sättet att jag räknade hur många olika personer som har varit med och deltagit i giveawayen. Och sen så gick jag in på Google och hittade en random number generator och fick fram tre stycken vinnare på det sättet. Och den första är Idas handarbete. Ida har stickat julklappar till sina barn. Eller håller på att sticka, jag vet inte riktigt. Den andra personen som vinner är fru Korvbritt. Emma har stickat sina första vantar någonsin. Och det är, de heter Polka från Ylotyl. Och hon har tovat dem. Och jag var inne och tittade på hennes sida och de är superfina. Rödvitrandiga. Jag gillade dem verkligen. Och sen den tredje vinnaren är fru Bus, Maja. Och hon har stickat raggsockar till sina fyra barn. Så grattis till er! Och jag skulle vilja be er att kontakta Linda på Instagram. Så ska ni få välja mönster. Så fixar hon det åt er. Och jag vill tacka alla som har varit med. Det har varit jätteroligt att läsa alla era tips på härlig julstickning. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle så här plocka ut några och berätta lite mer, men avsnittet blir så himla långt ändå så att det blir inte så tyvärr, men alla som är sugna kan gå och läsa. Hejdå! Hallå, välkommen tillbaka! Hoppas att det är tre stycken personer som är jätteglada nu. Och nu har jag inte så himla mycket mer att säga egentligen. Det blev väldigt långt avsnitt den här gången. Och det är ju för att jag var tvungen att klämma in babystickningen också. Och jag tänkte faktiskt avsluta med att visa upp några av alla härliga mamelucker som ni har, som deltagarna i våran knitalong har stickat. Och jag har tillåtelse att visa upp de här bilderna och jag kommer att ange Instagram-namn på dem som jag vet Instagram-namn på. Och så hoppas jag att ni har som sagt en jättehärlig Lucia och att vi ses snart igen. Hej då!